hade vi bjudit in han Patrik Ekelund ifrån Tångahallen som skulle komma och berätta nu om den nya hallen och berätta allt som skulle vara där och sånt. Och, så vi hade gjort en anmälningslista i hembygdsföreningen där alla fick skriva upp sig som ville komma och titta då. Men det var ingen som anmälde sig. För att alla var på servettvikningskusten kvällen. Jag också faktiskt. Och jag vek en servett som såg ut så precis som Patrik Ekelund. Den var som en boll bara sådär, men den var rätt bra faktiskt. Lite luden så, för han var orakad. Och just det. Ja. Och så, har vi gjort en grammofonskiva också i vår hembygdsförening. Där vi sjunger fruktansvärt gamla skillingtryck och egna låtar. Tappa Partille bara. Ja, och annars? Det är ju sommar. Ja, det är det ju. För alla oss som är lite motintresserade här idag. Du fryser inte? Nej. Kan inte du berätta vad idag? Ja, det är först hud. Är det hud? Ja, det är rätt mycket faktiskt. Ja, det är det. Det är fothud, ankelhud, vadhud, knähud, lårhud, korv. Korv? Ja, det ser jag nu. Ja. Är det sån mammaskan då, eller? Nej, det har de ju inte på pappa Nya Guinea. Vad har de där då? Pappaskan. Ja, vad skoj. Och här hänger något. Ja, det ska föreställa tänder från ett uthutningsrut. Rothutningsrut. Och den går så här. Ja.